Vädret. Ja, det är helt galet fint här nu på morgonen. Klockan är strax efter 6 på morgonen. Då, Arille? Nej, jag fixar en gädda här. Jag är med här. Jag är med. Så ja! Snyggt! Ja. Det här har vi nött på idag. Det har tagit sin lilla stund. Känns det då? Rädda namnet. En slips. En slips. En slips. En slips. En cykelpump. En cykelpump. Nej, fan, det här var kul. Grattis. Den har vi kämpat för. Den här är ändå en gädda, skulle jag säga. Ja. Det är en gädda. Ska vi stänga av motorn? En älvgädda. Ja, vi ska stänga av motorn. Västerdalälven. Då ska vi se. Vi har hållit på sedan 7 i morse. Nej, första kastet. Nu? Jaha. Ja. Ja, ja, vi har bara åkt båt tills nu. Ja, ja. Hela älven är full av gädda. Ett kast. Minst ett. Vi skulle bara ta en kopp kaffe och göra en varsitt kast. Och han ska gädda och det blir mört. Nej, det är en laxborre. Ser du inte? Ja. Men vi gör så här. Vi tar hand om den här så återkommer vi med filmandet om en liten stund. Still på det. Osh, du, är det här en tia, hörru. En tia. 122. 23. Still på det. Still på det. Den här är större än vad du tror, eller? 124 nästan. Någon emot det? 124 centimeter. Jaha, hur känns det, Rille? Ja, det känns bra. En 10 plus. 11 plus. 11 plus. Vi ska räkna av. Vi ska räkna av hovens vikt så återkommer vi med riktigt vikt. Men 124 centimeter. Det är väl lagom. Ja, jag är 176. Han är betydligt mindre än vad jag är. Ja, ja, ja. För fan, det är ingen snack. Emot fler. Men han har större huvud. Ska vi släppa in eller? Ja, han får simma hem. Ska vi dra nu då? Ja, jag är med. Är du med? Här har vi den. Ja, ja, då har vi varit ute och försökt nöta på lite fisk. Borre och gädda har hjälpt för dagen. Med Rickard till Söderslöv här. Ja. Och du kommer från Linköping va? Stämmer. Stämmer bra det. Det var väldigt annorlunda att fiska här uppe än fiska älv. Ja. Även om gäddan fortfarande ser ut som en gädda här. Och har tänder precis som de har hemma på Roxen. Ja, precis. Men hade jag inte haft med mig Pellman idag så hade jag inte fått de här fiskarna som jag har fått. Men sättet att hitta fiskarna och vart de är. Ja. Det skiljer sig från sjö till sjö och det här var jätteviktigt. Det var bra. Kul att höra. Mm. Kul att du är nöjd. Det var ju en ganska skön, vad var han? 12 cm? Nej, 124 cm. Ja. Det var ju ändå pricken över hit idag. Det var en belöning. Vi kämpar länge. Ja. Fy fasen, vi har nog dragit några hundra kast idag. Ja. Det har vi lätt gjort. Några tusen kast kanske. Sen, det jag mest nöjd över att jag har dansat med. Det här är dansbandsveckan i Malung, vecka 29 varje år. Och jag har ju, kan skryta med att jag dansat med Malungs slänningaste madame. Ja, det har du garanterat gjort. Ingen kommer att vara så här kladdig som den här madamen var på dansbanan ikväll. Nej, det är en garanti. Det är en garanti. Och jag hoppas damerna ikväll luktar godare än den här. Ja, det är inte säkert, men jag hoppas också. Jag hoppas. Det gör jag. Tack för den här gången och kul att få hänga med dig idag också, Rickard. Och vi, Pelma, vi ses vecka 29 nästa år igen. Ja, det hoppas jag. Det här gör vi om. Ja, det här gör vi om. Eller hur? 100%. Det är lika givet som dansbandsvecka. Yes. Ja, kul att höra. Du är alltid välkommen. Skitskoj. Tack. Tack ska ni ha. Vi hörs.